Hej allihopa. Idag är vi tillbaka igen, jag och Drew. Men nu är jag ute på vift igen, jag vet inte vad det är. Ja, precis. Jag är på ranchen. Okej. Okay. Idag är det onsdagsuppdatering. Något som är lite, jag ska säga, bittersweet. Eller vad man ska säga, i alla fall mina tankar. Men det har blivit en uppgradering av Baronessas tävlingsbana. I alla fall kommer det bli efter några uppdrag som vi får, tror jag. Det står lite här på starstable.com på news om Baronessas tävlingsbana. Står det: hej Star 5. Det är på tiden att Baronessas tävlingsbana får en uppdatering. Hjälp till att förvandla den här byggarbetsplatsen till något vackert. Hjälp Baronessan. Baronessan har i många år försökt och misslyckats med att samla tillräckligt med stöd för att färdigställa sin tävlingsbana. Men när Linda Tjärnda, Linda kan allt här, bevittnar hennes senaste misslyckade försök, svär hon på att hjälpa till. Hjälp Linda att samla ihop vänner från hela Jovik för att bygga tävlingsbanan som Baronessan drömmer om. Om du lyckas blir du belönad med en helt ny tävling. Nya tjänster, butiker och nya föremål. Oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, det är mycket här. Uppdraget börjar med ett sms från Linda. Det ser vi på skärmen här. Vi har fått ett sms från Linda. För att delta i uppdraget så måste man vara Star Rider. Och ha klarat tre uppdrag. Och det är att leverera en havskarta från borgmästare Klaus till kapten Bruce i Sjömannen. Sjömannen Gyllene Åsarnas dal. Okay. Träffa Raina i Firegrove för första gången. Ja, men man borde ha kommit in där då. Samt ta en bulldozer till tävlingsbanan för första gången man får tävlingsbanan helt enkelt. Det måste man också ha. Man måste ha tävlingsbanan. Men det är väl ganska självklart liksom. så är det lite before och after bilder som ni kan gå in och kika på. Sen är det en till grej som har kommit. Och det är att, ni vet, de här trendsen och de här lite finare trendsen går nu de existerar nu till arabhästar, lusitanos och engelska fullbloden. Generation 3 då. Ja. Så yay! Ja, jag älskar ju arabhästar, så jag är jätteglad. Och nu är det verkligen sista chansen för akaltecken och palosehästarna för generation 1,5. För de lämnar oss för de gröna arbetsmarknaderna om en vecka. Så vill man ha dem så är det bara att gå och kika på dem. Ja, ni får gå in och läsa det själva. Jag vill bara scrolla igenom lite snabbt så. Men ja. Så. Nu står jag här och det står att jag har fått ett sms från Linda här då. Men först står det: hjälper nästan bygga tävlingsbanan alltid drömt om. Och här står det då: din favoritutrustning är nu efteranpassad för arabhästar, lusitanos, engelska fullblod från generation 3. Ja, där har du. Kolla där. Ja, vilken liten häst du har. Jo, lite på bonny. Jag tror jag har lite grejer här i väskan. Vi ska se här. Så söt. Jag blev så sugen på fika. Jaha, jag bara, va? Du glömde din nästheter. Coffee break. Ja, men vi skojar lite och sa att ska vi ta kaffebryggan eller? Ja. Okej. Okay. Så kaffebryggan är med här idag. Och vad heter din häst? Harpy. Harpy. Kaffebryggan Harpy. Då ska vi se. Nu har jag fått sms till Linda. Då får vi klicka här då. Det är jag, Linda. Du måste komma hit. Jag behöver dig som en moralisk stöd. Jag berättar mer när vi ses. Okej. Du kan inte ana vad jag nästan tänker göra. Rid till Godtid Silvergrace och prata med Linda. Jajamensan, det ska vi göra. Men jag tror att vi tar transporten. Okej. Okay. För jag kan inte rida rätt.
kan inte. Jag är ju så lat. Alltså. Vad heter det? Heter det godset? Heter det? Jajamän. Jag tror inte jag sa det. Det är bara jag som inte lyssnar. Jag lyssnar inte på vad jag själv säger. Ja, det är jättebra. Ja, precis. Sa du något viktigt, eller? Whoopsie. Okej. Vi har en grön grej här borta. Och kolla, hon har fått en uppgradering. Bara nästan. Kolla den här. Den är värsta chic här ju. Nice, nice. Kommer vi få såna där att sätta i håret? Eller när jag hade en hatt. Jag såg bara framifrån först. Det skulle vara fint att ha en sån typ rosaktig i håret. Men det kanske blir några lite såna aktiga kläder. Who knows? De sa ju en ny affär. Ja, får man inte hennes typ gamla avlagda kläder i något uppdrag, då borde de... Ja, men precis. Man får ju typ, vad är det? Hennes finaste klänning? Eller vad det är. Ja, precis. Jag kan inte hålla med om att det var den vackraste som existerar, men... Hon ser äldre ut än innan, tycker jag. Men hon är ju äldre också. Ja. Undrar hur gammal hon är egentligen. Här är vi Linda då. Om ett år, självklart. Tack Aiden, du är här. Precis lagom till galenskaperna ska börja. Bara nästan här i farten igen. Åh, herre Jesus. Okej, bara nästan här i farten. Nej, hon har inte... hon har ingen inlåst i slottet i Silverglade. Det var ett enda stort missförstånd alltihop. Allt är lugnt nu. Det är något ännu värre. Ja, vad kan vara värre än det liksom? Lyssna bara. Det tar ju nog inte länge innan hon berättar. Okej. Linda, du har med dig din kompis, säger jag. Utmärkt, du är välkommen, Zoe. Jag har helt fantastiska nyheter att berätta för er och för hela Jovik. Efter mycket väntan, det kan vara lugnt så. Tillkänner jag nu den årliga kampanjen för att sprida informationen om min ofärdiga tävlingsbana. Jag hoppas verkligen att hela samhället kan gå samman och hjälpa till att bygga färdigt banan en gång för alla. Åh, Jesus. Jag skulle förstås kunna ringa in GD. Eller GED, eller vad man nu kallar den. Men det vet man ju hur det skulle sluta. Eller hur? Inte bra. Nej. Nej, det här är mycket bättre. Det här är i mycket bättre händer hos de godhjärtade medborgarna på ön, tror jag. Det håller jag ju faktiskt med om. Ja. Hur många år har du kampanjer för det här nu? Ja, hur många år sedan det var. Bra sagt, Linda. Det är nog minst 10, Linda. Men det håller jag ju. Då fyllde du 10 år. Ja, precis. Och varje år växer allmänhetens intresse, kan jag meddela. Mm-hmm. Eller så har de accepterat det. Ja, men precis. Varför får inte han en uppgradering? Ja. Stakan. Ja, i alla fall. Så kan du uttrycka verkligen. Gjorde han det? Jag blev osäker. Annars blev uppgraderingen sämre, tyckte jag. Men nej. Ja. Alltså, han ser ju som att han har fått en stekpanna i ansiktet. Typ. Ja, men så var han inte. Men lite så, liksom bara på tyng. Vad har vi planerat för i år då, frun? Jag uppskattar verkligen våra årliga resor runt ön. Ja, det är ju gott, frun. I år tänkte jag att vi skulle ta vårt projekt till huvudstaden. Ja. Vi ska resa till Jovik City och prata med de fina medborgarna där om varför det är så viktigt att färdigställa tävlingsbanan. Jovik City? Ja, där börjar det se verkligen de hästar. Alltså Linda, jag älskar dig. Sa du något, Linda? Du måste tala högre. Jag börjar höra så dåligt. Så det var YouTube det. Äsch, det var inget. Jag ser bara fram emot allt du planerat. Okej, nåväl. Det är hög tid att vi reser mot Jovik City nu. Good way. Ska vi förbereda avfärden? Ja, frim. Jag gör automobilen redo. Linda, Zoe, ni får gärna följa med oss. Det skulle vara underbart att ha er båda där. Kan vi få lift? Det är rätt långt till bussplatsen i Fortpinta. Lift? Det finns tyvärr ingen plats. Farväl. Typiskt. Jag har försökt övertala Godfrey att ge oss lift jättelänge. Ja. Jag antar att vi får ta oss till Jovik City med buss. Du får åtminstone lite tid att förbereda oss mentalt inför följderna av ännu ett misslyckat försök att bygga tävlingsbanan.
Vad säger du, Zoe? Vill du följa med dig mig på äventyret? Vad har du med prästarna? Om du insisterar, jag älskar äventyr. Vad ska vi ta olika och se om det blir olika svar? Ja, men det kan vi. Okej. Jag tar vad som helst för hästarna. Då tar jag om du insisterar. Okej. Jag fick svaret. Så ska det låta. Det lär åtminstone vara några där som bryr sig om hästar. Jag är verkligen inte säker på att Jovik City är det bästa stället att ta det här. Ja, men jag fick ett annat svar. Okej, läs det. Jag visste att jag kunde lita på dig. Som baronessans assistent är jag typ tvungen att stötta henne i allt. Så det känns bra att ha lite sällskap. Men se där, man får olika svar. Man ja, det visste faktiskt inte jag. Nej, inte jag heller. Du kan rida ner till busstoplatsen eller ta hästasorten till vårt Pinta för att spara lite tid. Du bestämmer. Jag möter upp dig i Big City. Meteor, jag måste ta ett litet snack om vilket godis jag ska köpa till honom först. Nu var det samma. Okej. Men vad vill du rida till vårt Pinta eller ska vi ta transport? Ja, först måste vi snacka din dag. Vi ska prata med dig igen. Ja, oh, tänk om jag hade glömt det. Jovik City, här kommer vi. Okej, igen. Vi ska till Governors Fall. Okej. Baronessan håller sin kampanjmöte utanför Salong Primadonna. På andra sidan gatan från Leonards bästa. Åh, de har ju stått att det ska öppna jättelänge. Är det sant? Vi måste ja, bäst går. Det verkar som att det sticker snart. Men har du inte, alltså du vet, när man har varit där så har det ju stått att liksom öppna snart. Ja, åh, spännande. Ska vi ta... Pinta, ja, eller? Vi tar transporten från Pinta och sen så... Slutar vi rida in i bänkar. Oj, herregud. Okay, jag kan ju inte manövrera en häst här. Det ser man ju. Sorry. Det är för mycket som händer just nu. Vi är på kafferast. Ja, nej. Men alltså för det har ju varit några affärer där i Governors Fall som har bara stått liksom. Yep. Och man har inte kunnat gå in i. Yep. Men så har det stått öppna snart. Hur länge som helst. I 10 år, nej. Ja, men typ 10 år. Ja, så det kan vara det. Det kan vara det. Vad sa Governors Fall. Spännande. Okej, och där har vi det. Om det nu var Governors Fall eller om jag tänker på något annat. Jag blandar alltid upp dem. Nej då, det finns sådana här. Vart skulle vi nu då? Mitt emot. Vi ser varandra, vad bra. Just det gick också. Om skulle hålla något, man borde ju märka det, eller? Jag hade redan glömt vad hon sa. För här var ju Jollis, där den öppnade ju. Och sen här, den här opening soon, ser du? Jag sprang åt andra hållet. Okej, men här står det som liksom det står opening soon. Mm. Det står hur länge som helst, men det är ju typ en sakaffär. Eller vad man ska säga, det är ju typ stolar och bord. Ja, just det är den, ja. Ja. Nej, här var det inget. Men mitt emot mitt emot det. Okej, men hon på andra sidan då? Kika in genom fönstren här. Nej, ingen där. Alltså, det verkar inte vara så här. Mycket bilar här. Här, hittar jag henne. Ja, om du går på helt andra sidan. Vart är du? Vänster. Ja, där, kolla. Jag hoppas det. Okej, så här har vi. Den här. Primadonna. Är den ny? Nej, eller? Den har funnits. Nej, den har funnits. Ja. Jaha, nu är vi här. Och där bara nästan. Men var är alla människor? Ja, jo, det kan man ju undra. Okej. Var hälsare, medborgare i Jovik City. Jag är bara nästan Annabelle Silverglade av familjen Silverglade och idag kommer jag med ett förslag till er. Okej.
I hundratals år har familjen Silvergate stått för värdighet och betraktats med mycket stor respekt över hela Jovik. Min familj hjälpte till att forma öns riktiga traditioner till vad det är idag. Från finansiering av stall och hästboxar över hela landet till att, trygga en lovande för framtid för unga ryttare genom Silvergates ryttarstiftelse har min familj alltid sökt sätt att skapa band till, och bidra till samhället som har tagit så väl hand om oss. Det är bara släkten som står och tittar. Ja, men, eller hur? Det är därför jag står här idag och talar till var och en av er. Ja, du och du också. I år är min ambition att återuppbygga det förfallna tävlingsbanan som finns på min familjs släktgård. Och på temat samhällsinsatser vänder jag mig nu till er, folket i Jovik, för att hjälpa med detta projekt. Vi behöver ritningar på en helt ny bansträckning samt folk och hästkrafter för att rigga den nödvändiga utrustningen för banan. Vi behöver även dekorationer och lite grönska som krona på verket. Lita på att det kommer att finnas många olika sätt att engagera sig på. Nå, vad säger ni? Ska vi förena oss och förgylla Jovik med en framstående tävlingsbana en gång för alla? Skrockets. Ja, det är så helt enkelt. Hunden sa något. Någon? Min högra hand, Godfrey, står här vid min sida, redo med en anmälningslista för intresserade parter. En handuppräckning skulle vara uppskattad. Jag hjälper till, mor. Jag kan nog ta ledigt en dag eller två från mina medborgarplikter, antar jag. Prince Charmings föreslår imorgon, men jag antar vi kan hålla det kort. Det här var då inte illa. Förtjusande. Jag tror du behöver mer hjälp än så, frun. Ska jag hjälpa dig ner? Vi kanske borde försöka be allmänheten om hjälp. Jag har inte bett om dina synpunkter, Godfrey. Och jag behöver ingen hjälp för att komma ner från den här förbaskande saken. Jag har ridit på hästar i ett halvt sekel och kan nog ta mig ner från en mjölklåda själv, ska du se. Så, om jag bara kunde få ner den här lådan i handväska igen. Ja, jag tror att det är hög tid att vi tar oss härifrån. Lådan i din handväska. Men det är ju omöjligt. Hur ska den få plats? Allt är möjligt, även det omöjliga. Stäng igen munnen nu, Linda. Vi har väl inga fiskar, eller hur? Herregud. Och, jag vet inte vad jag tänkte på. Varför skulle Stadsborg bry sig om en gammal dams förfallna tävlingsbana? Äntligen. Oroa dig inte, mor. Nästa år kanske. Nästa år? Jag vet inte hur lång tid den här gamla benen har kvar. Kom nu, Godfrey. Vi gör oss innan jag skadar familjen Silverglades rykte ännu mer. Ja, men det var väl en bra idé. Och lite sorgligt, nästan. Ja, men lite sådär. Men varför valde hon liksom gå till stan? Det var lite... Det där var sjukt pinsamt. Jag vet att de flesta Jovik sitter inte så intresserade av hästar. Men inte en enda förbipasserande stannade för att lyssna. Jag tycker synd om bara nästan... Okej, lyssna på Linda om hennes plan. Varje år försöker de väcka intresset hos folk på Jovik för att få hjälpa med att bygga upp sin tävlingsbana igen. Men ingen verkar intresserad. Hon har hjärtat på rätt ställe, men för varje år som går så tror jag hon känner att det är svårare och svårare att få kontakt med folket på ön. Jag försökte till och med skapa en YouTube-kanal åt henne en gång. Men hon satt mest och grälade i kommentarsfältet till olika historievideor. Vänta lite. Det där kom med en idé. Zoe, du rider ju alltid runt på ön och pratar med folk, eller hur? Du måste ha ganska många vänner vid det här laget. Jag tycker att vi tar saken i egna händer. Vem eller vilka ska vi be om hjälp? Oj. Och ska vi ta olika igen då? Mm, det kan vi göra. Okej, inte, alltså vi, ingen av oss tar GD. Okej. Be Idris som jag, fan det bara för att bygga saker. Prata med människor runt om Jovik. Okej. Men, jag kan ta Idris då. Det är Idris som hjälp. Han är bra på att bygga saker. Ja. Kan du föreställa dig vilken katastrofspektakel det där stället skulle bli? Han skulle
Säkert förvandla banan till en labyrint. Nej, vi måste tänka om. Får du göra den? Ja, jag får göra den igen då. Då är det Då kan du klicka igenom. Ja, det är förmodligen prata med människor runt på Jovik. Ja, där har vi det. Vi erbjuder oss att prata med folk runt Jovik enskilt och uppmuntrar dem att hjälpa till att bygga tävlingsbanan en gång för alla. Folk förstår säkert om vi förklarar hur mycket det betyder för Baronessan och hela Jovik. Så får det bli. Det var det du fick, eller? Va? Nej, jag klickade på vid DGD. Och då skriver hon, säger hon, jag hörde Baronessan. Hon vill att det här ska vara ett projekt som vi alla gör tillsammans. Vi vill väl inte ha GD smutsiga händer inblandade, eller hur? Vi får klura ut något annat. Och så får jag komma tillbaka. Ja, precis. Och så får man gå tillbaka. Mm. Så det är den i mitten, liksom. Sådär. Mm. Jag tänker hänga kvar i staden ett tag. Kanske besöka lilla ponnyn. Följ gärna med om du vill. Annars känns det godset Sylvia att berätta för Baronessa om vår plan. Jag skickar sms för att påminna dig nu. Vi står bredvid varandra och skickar sms. Alltså. Okej. Okej, sms. Möt mig vid godset Sylvia när du är klar. Okej, okay. Så... Då ska vi helt enkelt, vi måste hinna med den där spårvagnen där borta. Ring! Lämna inte utan mig! Jag vill tillbaka till vårt pinte. Jag tycker det är bra dialog. Ja, men verkligen. Ja, kommer du ihåg när man hade busskorten? Man var tvungen att dra fram det i väskan som tur. Nej, för att jag började inte spela på allvar förrän efter busskorten. Jag hade ju kontot när det var busskort, men då åkte jag aldrig buss. Ja, alltså det var... Först var man tvungen att stanna. Alltså här så kom bussen liksom på riktigt. Det kanske du minns, att bussen kom. Nej. Nej, okej. Okay. Här vid Fort Pinta så kom det en riktig buss. Ja. Och den kunde liksom, om man sprang där liksom, och så kom ju bussen liksom rakt flygande från himlen. Så sprang man precis där så kunde man få en buss i huvudet liksom. Man bara, okej. Ja, så hästen kunde typ tvärnita. Men i alla fall så var man tvungen att hoppa av fort och så var man tvungen att dra liksom busskortet mot det här glittriga liksom, så bara världens stress liksom. Så jag kan åka buss på den tiden. Sen när man hade de här uppdragen man var tvungen att åka runt där och så vidare, så var det liksom bara kaos. Nej, det slapp jag. Ja, nej, men det var ju skönt då. Nej, det var... Det är sådana här roliga grejer som man... Det hade varit kul att se. Alltså... Ja, just det här bussen skulle säkert vara jättekul att se. Liksom. Ja. Men den där är väl... Ja. Ja, i alla fall, nu är vi tillbaka till Linda. Hade du kul i Jovik City? Jag plockade upp en splitterny box. Eller vad stod det? Splitterny box, ja. Beatrix Rider och gatubarnets skägg. Den här gången har Beatrix äventyr henne till London. Ska hon lyckas rädda... vad står det? Rännstensungens häst. Okej, Rännstensungens häst. Från den fruktade slaktens köttkrok. Vem vet? Alltså det låter ju jättehemskt. Linda, vad läser du? Det är skräck! Hon gillar skräck. Ja. Vi tar och berättar för Baronessa om vår idé. Hon är inte den lättaste personen att övertyga, men oroa dig inte. Jag sköter snacket. Som hennes assistent har jag erfarenhet av att försöka övertyga henne om saker. Okej. Ännu ett år då jag tvingas se på den här anskrämliga rörande tävlingsbana. Vad skulle min familj tänka om mig? Lady Silverglade, får vi byta några ord med dig? Vad jag sagt, Linda, tilltala mig Annabelle. Lady Silverglade är min mor. Jo, Annabelle, så och jag har pratat lite och vi har ett förslag. Ett sätt som kan få den här tävlingsbanan färdigbyggd en gång för alla. Jaha, Linda, det låter ju lovande.
om en lite ambitiös chans. Varsågod, fortsätt du. Tänk om vi istället för att hålla tal och resa på informationskampanjen kontaktade folk runt om på Jovik enskilt. På det sätt kan vi förklara hur mycket den här tävlingsbanan betyder för ön. Jag kan ansvara för organisationsbiten. Jag har skrivit för Jovik Gazette samtidigt som jag både har skött mina studier helt prickfritt och ridit på meteor efter skolan. Så känner i princip alla på Jovik. Så hen har full kontroll på de sociala aspekterna. Det var det värsta. Oh, det... jag vet inte riktigt vad jag ska säga. För mig är det tydligt att ni båda har tänkt igenom det här noga. Jag älskar den här idén. Jag stöttar er mer än gärna när ni går vidare med det här. Menar du det? Var det så lätt? Toppen! Då var det avgjort. Ni två verkar vara fullt kapabla till att driva det här projektet. Och jag finns här för att övervaka och hjälpa på alla sätt jag kan. Tack båda två. Det är en tung börda som lyfts från mina axlar. Ja. Nu står det din höst. Vad ska vi se? Vad Linda vill nu då? Övertalade vi verkligen principbaronessan att låta oss leda projektet? Nyp mig i armen, jag tror jag drömmer. Dags att börja kontakta folk. Okej. Okay. Okej, okay, nu är det två stycken uppdrag här då. Ja. Och då är det krävs en by och tillbaka där allt började. Ska vi ta båda två samtidigt? Om man kan göra det. Ja, det kan vi ju göra. Det krävs en by, börjar med då. Mm. Tävlingsbanan betyder mycket för invånarna i de närliggande städerna. Så Silverglesbyn är ett bra ställe att be folk om hjälp. Prata med folk i Silverglesbyn för att få stöd till bygget av Baronessas tävlingsbana. Japp. Och så har jag lite till då, så man kan ju ta tillbaka där allt börjar. Ifall vi springer på den personen här också, tänker jag. Det vet man ju inte. Nej, precis. Tillbaka där allt började. Vi behöver bara några personer till. Målarsalet brukar vara ganska välbesökt. Om du rider dit och frågar runt kanske vi hittar folk som skulle vilja hjälpa till. Okej, okay, så vi ska fråga folk här och i Målarland. Ja. Där är ju Silverglöd. Det blir väl Stivs då. Va? Det är ju några sådana här på garden så ser man ju att lite vart ungefär man ska vara. Ska vi rida dit? Eller? Ja, jag tror vi rider dit. Det blir lite lättare att se exakt vart man ska. Spring! Spring, spring, spring. Men jag tror att Marley kommer vara en av dem. Tror inte du det? Marley? Ja. Nej, vad tror du det? Kanske. Gör dig förbi Marley och kolla om han är någon. Men... jag tror inte det. Nej, det var han inte. Ja, han fick inte hjälpa till. Nej, han fick inte hjälpa till. Stackaren. Han är upptagen med sina potatisar faktiskt. Det... ja, okej, okay, han har följt med potatisarna. Ja, ja. Så länge han gör potatismot åt mig så blir jag glad. Okej, okay, här har vi en. Nu har jag förlorat dig. Ja, där är du. Vi är inte grupp. Jag hittar inte dig annars. Så. Ja. Nu vet jag att du håller hus. Hurra! Det är precis i tid. Melly, jag ska precis spela upp en ny tolkning av metamorfosen. Där huvudkaraktären förvandlas till en häst istället för en insekt. Väldigt passande för Jovik, eller hur? Och Talia, jag tror inte att hen har tittat förbi för att se vår gatföreställning. Är det något du behöver hjälp med? Vi har ganska pressat schema, men vi har tid för att skumma igenom nyskrivna pressidéer på under 500 ord. Okay. Ja, kan det vara... ska bara nästan återställa sin tävlingsbana till dess fornstora glans? Eller kanske ja, ger det lite glans från första början? Med tanke på att den alltid sett förskräcklig ut. Tänker du på samma sak som jag, Melpomeni? Va? Du kallar mig för Melpomeni? Nu, du måste verkligen vara peppad. Men ja, för att besvara din fråga, såklart. Jag vet vad du tänker på. Nu snofsar vi upp den här tävlingsbanan.
Vi behöver skaffa lite material först bara. Så vi ses där om ett tag. Det gick ju lätt. Ja, men det var ju jätterätt. Det var lite skönt att vi inte började skaffa deras material. Ja, oh, jag tänkte på det också. Jag bara, nej, material tyckte jag. Hon behöver inte vara med nu. Här har vi någon. Ja. Okay. Agneta! Hjälp! Törs vi verkligen klicka på henne? Åh, herregud. Okej. Hallå där, stopp. Var försiktig. Det här trädgården är ytterst svärskötta. Du kan inte bara storma in och stampa runt så där. Vad gör du? Hur gör du här förresten? Agneta, det är ju Zoe. Hon hjälpte oss att skapa vår vackra trädgård där. Jag glömde bort det. Fint att se dig igen. Alltså, han är ju så härlig, Björn. Ja. Ja, hur som helst. Ryktet sprids fort här på Jovik. Vi har hört att bara nästan planerat att färdigställa en tävlingsbana. Med tanke på våra expertkunskaper inom trädgårdsskötsel är det enda logiska att vi leder projektet. Vi sätter igång. Din första uppgift är, Agneta älskling, det kanske redan har en projektledare. Kan det vara Linda, baronessans assistent? Jag såg henne gå runt på ägorna tidigare med en laptop i ena handen och traveböcker i den andra. Hon såg ut att ha något viktigt för sig. Vi vill mer än gärna bidra med våra kunskaper inom markskötsel för att piffa upp den här sorgliga tävlingsbanan. Åh, jag är taggad att jag nästan svimmar. Vänta, han svimmar inte. Nej, det var ju konstigt. Det brukar han ju göra. Ja, han brukar faktiskt svimma när han säger det. Ja. Ja, men ja, det var ju tur att han inte svimmar. Han var nästan svimmar. Här bakom huset ska det vara någon också. Kan det vara? Ja. Åh, ja, men det är han. Jo. Men hallå? Får jag prata med dig? Du får backa lite. Vad är värst? Vad man behöver vara nära dig och prata med dig? Du ser ut som någon som har minst 10 olika platser du måste vara på. Om du vill prata med veterinären så har du otur. Hon är helt översvämmad av jobb. Hon har inte ens tid att prata med mig. Och jag är ändå hennes äldsta vän. Det här råkar inte ha något att göra med det där ryktet, va? Om att samla folk som kan hjälpa till med att bygga färdigt baronessans tävlingsbana en gång för alla. Det låter som ett jätteprojekt. Men jag är beredd att hjälpa till på alla sätt jag kan. Säkerheten för hästarna är ytterst viktigt. Det ska nog stå viktigt, va? Mm. Jag är gärna där för att hålla ett vakande öga på hästar och människor. Jag kan säkert hjälpa till att bära en sak eller två. Jag har några grejer jag måste göra först. Jag lovade att hjälpa Madison med min sista bossfighten i hennes GMO-spel. Det finns bara en kontroll, men det är mycket hamrande på knapparna. knapparna. Så det är mer av ett jobb för 4 händer. Okej. Ja, men efter spelet, det var ju bara det. Ja, ah, okej, okay, men då är det morgon då. Du är målad nu, va? Mm. Spring! Målad, och sen så ska vi möta allihopa. Det ska bli spännande. Oj, oj, oj. Fast nu igen. Så den är upp på level 3 häst också, det är ju perfekt. Jag tänkte just fråga vilken level är. Jag är level 3. Herregud. Jag måste ta det här skräpet på vägen. Bara spring du. Jag springer, men ja, han ska vara med. Åh, vad älskade Konrad. Konrad. Baronessans tävlingsbana. Jag är så överhoppad av beställningar på hästskor att jag inte kan vara en häststeg bort från min hammare och mitt städ. Vadå, menar han att det inte kunde då? Antar det. Det var värst. Det var värst, Konrad. För jag var lite... Du kan ju ta med dina grejer bort annars. För där kommer ju alla hästarna vara. Men han måste ju vilja hjälpa till i alla fall. Thomas. Ja. Jag kan tyvärr inte hjälpa till med tävlingsbanan.
Jag har lovat Herman borta på Jordvikstallet där jag skulle hjälpa till inför en kommande festival och nu drunknar jag i pappersarbete, bokstavligen. Jag gör pappersgirlangrar och att dekorera stallet med. Okej. Jaha. Det gick inte så bra. Nej, det gjorde det inte. Vänta, är det Bobcat-tjejerna vi ska prata om nu? Jajamän. Ja, kommer de vara snorkiga eller hjälper de till? Vad den behöver hjälp med, vi kan inte. Bobcat håller på att träna inför dressurchampionatet på Bovitsstallet. Och det behöver mig som ledare. Så alltså, varför är du fortfarande kvar? Ja. Åh, gud. Vänta, hitta skräp. Okej. Skräp, skräp, skräp. Okej, vad hittar du för... Beatrice, här borta. Okej. Du verkar ha det lite motigt. Alla är så upptagna nu för tiden. Har du hört med Josh från Starshine Ranch? Han är på besök hos oss idag. Han borde vara i närheten om du kikar runt lite. Okej. Får vi kika efter Josh. Han är här inne då. För det är en grön grej här. Eller, va? Nej, tillbaka. Han dök nog upp nu. Va? Framför stallet. Eller? Nej. Va? Jo, han är framför stallet. Här vid transporten. Okej. Jajamän, där är han. Oj, sprang jag in nu. Tjenare, nu hade du tur. Jag skulle precis reda tillbaka till ranchen för att hjälpa Mr. Pettersson att tampas med åsnorna. Det är dags för deras årliga bad, men jag gör allt för att slippa det. Vad är på gång? Bygger baronessan sin tävlingsbana? Det var som tusan. Jag trodde att till och med Norrlänken skulle hinna upp innan den där gamla banan blev färdig. Ja, jo. Ja, den ska också upp. Eller hur? Jag vet mycket väl hur svårt det kan vara att starta från noll. Som du vet var Starshine Ranch inte mer än gräs och öken buskar en gång i tiden. Såklart jag kan hjälpa till. Det är väl det vi kan där om, eller hur? Gemenskap. Men jag är bara en person. Jag ska höra med några av mina kompisar här omkring och övertala dem att hänga med. Banan ligger vid det där stora godset på kullen, va? Vi ses där, kompis. Härligt! Okej, är det tillbaka nu då? Jag antar det. Åka eller springa? Nej, nu åker vi. Alltså, nu får vi ju se liksom, transporten där vid baronessan. Liksom. Nej, vi ska vi inte till godset, eller? Vi ska vi se vid baronessan, eller? Tärnsbanan. Ja, jag trodde det var godset vi skulle ses vid. Ska vi kolla? Vi kan ju kolla i... prata med Silverbygget. Jag tror det är godset. Kolla på kartan, grön. Jaha, ja, det kan jag också kolla på. Ja, men det ser ut som godset. Där kan vi åka till godset. Oj, i värsta fall kan man ju bara springa dit. Om vi orkar. Nej, men det är här. Det är tur att någon har koll. Här är Linda. Jag undrar om de har bestämt godis än. Mm. Okej, okay, då ska jag se. Linda igen här då. Så. Det krävs en by. Lyckades du övertaga alla om detta? Grymt. Du måste ha gjort underväg, Zoe. Det är redan massa människor som samlas. Alla vi har bjudit in här nu. Det betyder att det är dags att presentera planen. Vi grejar det här, Zoe. Vi ses nere vid tävlingsbanan. Okej, okay, nu. Ska vi springa dit, eller? Ja. Nu ska vi till tävlingsbanan. Äntligen. Jeho! Ja, det var en del, men alltså det var ändå inte så där än så länge. Har det inte varit något med att liksom, ja men, jo visst vi kan hjälpa till, men kan du samla liksom 500 av det här till mig först? Liksom. Precis. Och
sånt är så extremt. Ja, framförallt, de ligger där borta. De ligger liksom där borta. Oj, herre Jesus, nu sprang jag in i någonting här. Japp, här ser det inte ut. Här är liksom helt omgjort. Ja, här var de omgjort. De har redan gjort om det. Ja, det är liksom... Hjälp, vad händer? Hej allihop! Wow, vad mycket folk. Först vill jag bara tacka er alla för att ni har kommit hit. Det betyder så mycket, inte bara för Baronessan, utan för alla på Juvik. Som vi alla vet så har Baronessans tävlingsbana varit i det här tillståndet ganska länge. Du går såklart att röra runt den nu, men hur grymt vore det inte om vi alla samarbetade och gjorde den ännu grymmare? Med lite ansträngning och massor av samarbete är jag säker på att vi kan göra den här tävlingsbanan till en plats vi alla kan vara stolta över. Så vilka är med mig? Hurra! Nu kör vi! Toppen! Vi vilar ut idag så att vi är redo för den stora dagen imorgon. Nej. What? Okej, jag är upp. Vi ses här tidigt imorgon bitti. Snälla säg att det inte är en sån övernattning. Jaha, det där gick ju bättre än jag någonsin kunnat ana. Jag längtar verkligen till imorgon. Sväng gärna för brud precis när du vill. Nej, det är en klocka! Nej, det är en klocka! Ah! Ja, det var ett jättelångt uppdrag. Långt uppdrag, men vi kan alltså, kika runt. Men, ja, det ser helt annorlunda ut här. Kolla här, liksom. Vad är det här? Ja, det här är ju helt otroligt. Alltså det är nästan som jag vill sova över bara för att fortsätta. Men det kostar ju pengar. Ja. Klart du får om du vill. Nu kan jag kolla runt. Wow. Alltså jättefint. Går det att köra? Nej, går det att köra tävlingen? Man kan alltså, inte göra tävlingen för sin imorgon. Men jag tänker... Du, alltså, den gamla tävlingen. Har du gjort den idag? Alltså, om du förstår vad jag menar. Nej, den igår senare. Så... Nej, men då borde den ju vara tillbaka idag. Om den finns fortfarande, den nej, tävlingen. Nej, den existerar inte längre. Gör den inte? Den är helt borta. Nu finns bara den nya om man ja. Gör klart uppdraget. Så det... Aha, okej. Okay. Jag tänkte att det var jättehäftigt. Så att då kommer inte den tävlingen att finnas för folk som inte har gjort. Alltså den kommer förmodligen finnas kvar, alltså den gamla tävlingen kommer förmodligen finnas kvar för nya spelare. Om man säger så. Eller så kommer det här uppdraget, jo för det här uppdraget var man ju tvungen att göra 3 stycken andra uppdrag. Ja, precis. Ja, så den gamla tävlingen kommer finnas för nya spelare om man säger så. Men då kommer du ändå vara på den här hyfsat nya banan liksom. Så att det... det vet jag faktiskt inte. Jo, för att jag menar, det såg ju ut så här innan vi började med uppdragen också. Så att det här är den jag gamla... Jag var inte här och kollade innan vi men började prata var, om folket. Ja, det var här jag var när jag var vilse för innan. Ah, okej, okay, så det såg ut så här redan innan? Ja, precis. För jag stod här när jag loggade ut. Och så när jag loggade in så såg det ut så här. Okej. Men då är det så då. Då kommer i alla fall den nya alltså, se ut så här. Men det kommer fortfarande vara typ skräpigt och lite sådär. Mm. Ja, men det antar är så. Jag. Jag får typ nästan logga in på ett av mina andra konton och kika på det någon gång. Men förmodligen är det så. Ja, precis. Ja, nu blir jag ju sugen på att logga in på ett annat konto och kolla. Ja, men lite så. Om det finns, liksom om tävlingen alls finns kvar liksom. Alltså jag har ju inte gjort några tävlingar idag så jag känner ju lite för att sova över. Bara för att göra klart den här. Ja. Men du borde ju ha den här... om du inte har gjort tävlingar idag, då finns ingen Baronessa nu eller? Nej, då, det finns ingen. Det känns ju som den är borttagen då, som du sa. Nej, precis. Den är borttagen tills jag har byggt klart eller vad man ska säga. Mm. Okej, men jag ska göra det. Jag ska sova över. Jag sover över. Jag sover över här och sen över. Så var över. Ja. Ja, men jag vill nog göra det imorgon tror jag. Ja, du kan göra det. Så att jag då lämnar jag dig så du kan fortsätta med din video här. Okej. Tack så mycket att du var med. Ja, det var jättemysigt. Ja. Så får du se det spännande imorgon så får jag helt enkelt fortsätta. Ja, ha det bra. Ha det.
Ha det då. Fint, hej. Så ska vi se. Nu går vi tillbaka till Linda. Måste det vara. Jag kan inte tänka mig något annat. Jag måste se den. Jag måste se den färdig. Jag måste kunna göra den. Undrar om den är likadan som... nu håller jag på att springa. Det här gillar jag lite grann. Det är lite spännande. Man kan... Oj! Oh my god. Wow. Skillnad. Ja. Det kan man ju lugnt säga. Okej, här är Linda då. Välkommen tillbaka, Zoe. Det har hänt en hel del som vi pratade sist. Jag ska visa vad som går. Okej. Tänsbarn har verkligen börjat ta form. Kolla på det här spjällstaketet. Det här. Kolla. Runt banan, visst är det vackert. Björn och Agneta har gjort ett helt fantastiskt jobb med landskapsdesignen och det är jättefint. Man kan typ ha någonting här inne nu också, tror jag. Läktarna är färdigbyggd tack vare Uwick Rangers insats. Mm. Alla vänner som Josh rekryterade är superhändiga. De levererade timmer från Mistfall och arbetskraft från Wildwood. Wow, ja. Så fint. Och kolla så fint stallet ser ut nu. Meteor fick till och med en egen hästbox medan vi jobbar. Han är supernöjd med sitt hörnät. Ah, vad fint! Allt som allt tycker jag att banan verkligen börjar arta sig. Garno kanske jobbar hårt, men motiverade Jovisbo jobbar hårdare. Vänta en stund. Vad gör han här? Ja, det gick man ju undra. Var inte det där GD-gubben? Eller GD, eller vad man säger. Jag ska se. Så bunderna och ryttarna får jobba på som myror. Jag kanske borde leja några till mina projekt, även om jag egentligen inte gillar att ha arbetare som är självständiga. Okej. Okay. Försöker folket på Jovik att bygga något eget. Så, charmigt. Ni leker med elden här. Ni ska veta att era försök att blåsa liv i den här tävlingsbanan är meningslösa. Det här dåliga skämtet till tävlingsbanan ligger på gränsen till sanktionerad mark. Det räcker med att ni korsar den gränslinjen med ett hårstrå för att vi ska kunna kräva ägandet till allt. Det är bara en tidsfråga innan marken är i händerna på GD. Sedan kan jag göra något fantastiskt med den. En swimmingpool här, en golfbana där och inte en enda hästhage så långt ögat kan nå. Ha. Vi får se hur länge den här charaden varar. Jag tittar förbi och gottar mig lite mer åt eländet senare. Usch, vilken dynbagge. Något säger mig att han planerar något skumt. Bäst håll ögonen på honom. Ja, jo, det kan man ju lite här. Till skillnad från Mr. Campbell så har vi jobb att göra. Är du redo för ett litet uppdrag till Västkobbens fiskeby? Och det ska tydligen finnas ett paket i baronessan i hamnen på Västkobben. Hon säger att hon inte har beställt något, så det är förmodligen present. Det kanske har något att göra med bygget och tarmingsbanan. Oavsett vad så måste någon ta sig dit och hämta den. Det är förmodligen inte så stort. Kaffeberg kan säkert bära det utan problem. Under tiden ska jag prata med alla och se hur det går med allt. Du kan alltid ringa mig om du stöter på några problem. Vi ses snart. Okej. Okay. Åh, oh, herregud. Nu hittar jag inte jag som sporten här.
Funkar transporten? Den var han borta någonstans. Där borta. Västgubbens fiskeby, sa de. Så fint. Ska se. Hur vi hittar till Västgubbens fiskeby. Det blir ju jättefint verkligen. Ah. Det var alltså ett långt uppdrag verkligen. Okej, nu snöjer det som cirkel här. Så. Det verkar vara han sjömannen eller vad man säger. Oh, undrar om det är något från han vad heter? De går nog. God dagens landkrabba. Va? Är det bara lilla du? Menar du att du ska släppa iväg med det här saltsänkta jättekontainern alldeles själv? Det duger inte. Oj då. Innehållet väger minst ett ton. Även om det var gjort av massivt guld eller något. Faktiskt är den saknar avsändaradress också. Så jag är inte den blekaste av en som skickat den. Den här råkar inte ha något att göra med Branessas terroristbanesgrupp. Nej, va? Jag skulle kunna ringa om hjälp. Om jag var du. Men försök att lägga på ett kol, va? Den här grejen blockerar det bästa fisket istället i byn. Om bara 10 minuter har du hela julen någonstans dag bakom dig med fiskespön i högsta hugg. Aj då. Hjälp mig på väg. Okej. Okay. Vad bra. Kema Selgi till din tjänst. Det är rädda dagen med sin pålitliga fyrhjuling. Hon är fyrhjuling. Bra att du ringde. Den här är enorm. Inte för att jag tvivlade på Kaffebreaks förmåga att bära något förstås. Men ett deljobb är bättre lämpade för fyrhjulingar och armerat stål. Så sant. Jag kan ta över nu, Zoe. Du borde bege dig tillbaka till tävlingsbanan. Det börjar verkligen hända grejer där uppe. Ah, spännande! Okej. Då beger vi oss tillbaka till tävlingsbanan igen. Alltså, jag hoppas att det inte var sista jag gör på rebellet där. Jag vill göra tävlingen! Otålig. Okej, bara nästan tävlingsbana. Okej. La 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 la. Vad ska jag se över? Oj, förlåt Linda. Jag ska se. Hej igen. Jag bara kan köra till så snabbt möjligt. Den där grejen måste vara enorm. Åh, men gud vad fin. Det återstår några saker att göra innan tärsbanan redo att öppnas. Ragnar och Sigurd har varit snälla nog att förse med oss med Mistvalls finaste virke till byggnaderna. Det är familjen Värnge själva som utfört träarbetet och Ragnar vill kontrollera kvaliteten. Det skulle vara toppen om du kunde gå runt med henne. Och skogsvaktarna behöver lite hjälp med att lyfta tunga saker. Ta med coffee break. Ni två borde klara det galant. Till sist så behöver Mel och Talia hämta några paket för att ordna med det sista på tävlingsbanan. Jag har ont om tid, så din hjälp behövs verkligen. Jag har försökt fråga Agneta om hon behövde hjälp med några av växterna, men hon vevade runt med sin motorsåg för att få med att backa och stek något om att jag aldrig får låna hennes redskap hur mycket jag än frågar. Okej. Okay. Hur som helst, lycka till med att hjälpa folk. Jag måste lösa lite logistikproblem under tiden. Josh tar hit några fler ledarhästar och jag måste klura ut hur vi ska hålla dem. Okej.
Okej, det har vi några grejer vi ska göra. Raina, så är det du. Jag känner igen dig på dina fotsteg. Kul att prata med dig igen. Ja, det är typ, men okej. Rowan ringde mig och min mamma Sigrid och frågade om vi kunde hjälpa MN med lite terrorarbete. Eftersom vi härstammar från en lång rad av skeppsbyggare visste vi precis vad vi skulle göra. Så jag och mamma hjälpte till att leverera virke till byggnaderna runt terrorsbanan. Det är spännande. Jag tror aldrig familjen Varinder har tillverkat något i den här omfattningen tidigare. Vill du ta ett varv runt området med mig? Ni måste få en känsla för byggnaden och se så att det håller måttet. Okej. Måste jag gå eller? Kan jag liksom... Det här är perfekt. Du vet nästan alla byggnader i Mistfall byggdes delvis av mina förfäder. Även om våra specialiteter alltid har varit skeppsbyggande så behöver bosättarna i Dundal all hjälp de kunde få för att bygga upp en hel by från grunden. Det var då familjen Varinder klev in. Så man får veta lite historia här. Va? Det här skjulet har en liten glipa längs med tätningarna. Ibland finns det naturliga kvistgnalar i trädet kvar trots allt arbete vi har lagt ner. Men det är inte alltid något dåligt. Ibland kan det faktiskt vara bra. Det ger trädet lite karaktär. Okej. Mer än vad jag vet. Alltså jag älskar dessa. Vad heter det? Kribborna eller bara så här, men det var inte det med. Jag vet vem som hjälpte till att bygga det här, min mamma. Ser du det här? Karvat i trät. Skölden med ett V inuti. Vi har märkt trät så här i generationer. När jag var yngre brukade jag gå runt i Dundal och stryka mina händer över timret och leta efter ställen där mina förfäder lämnat sitt märke. Coolt. Vi är klara. Jag ska berätta för mamma hur det gick och vad som behöver göras härnäst. Tack för hjälpen. Vill hon prata med mig? Har allt gått som förväntat? Toppen. Raina och Sigrid vet verkligen en hel del om träarbete. Det kan man säga. För att hoppa in här på. Hur är läget? Fint att vara i hjärtat och djur för en gångs skull. För det mesta är jag och skogsfärdare djupt inne i Wildersford. Tror inte jag har sett så många människor på länge. Just det här var tyngre lyft. Sugen på att hjälpa oss med lite grovjobb. Jag tror säkert att du och din hästkompis kan bära bort din gamla utrustning från tävlingsbanan. Jag slänger grejer över axeln bara. Du vet, en gång var jag en bänk hela vägen upp för Mount Warning hemma i Australien. Tog mig nära på 3 veckor. Men det var värt för att få sitta ner och njuta av utsikten. Problemet var att komma ner igen. Du blev attackerad av det farligaste djuret i hela Australien. Ja, det var ingen annan än en björnkoalan som attackerade mig. Västen kom från ingenstans, kastade sig mot mig från trädet. Jag lyckades avvärja hans attack med en och rullade resten av vägen ner för berget. Veckorna som följde tillbringade jag med att se snegla över axeln och väntade på att björnkoalan skulle slå till igen. En björnkoala. Är inte det en myt om australier berättar för att skrämma turister som den mystiska vita hjorten i Wildwoods?
Det är precis vad du vill att du ska tro. Men när du står öga mot öga med en blodtörstig odjur som björnkoalan, så där du önskar att du var bättre förberedd. Men strunt samma, det finns värre saker där ute. Vi har ju den skräckenjagande ringormen också. Usch, ormar. Oh, det här känns det. Det kommer vara en del grejer. Aha, okej. Jag ska typ placera ut skyltar eller något. Placera ut skyltar där det är typ gamla saker som ska typ slängas. Jag tänkte att de här containrarna, vad gör de här? Okej, så var det något här. Alltså, det är två till saker. Alltså, jag ser inte de sakerna. Ja, den här kanske det. Den, alltså. En sak till. Ja, där. Det var det. Vi är klara. Vi kan ta över nu. Tack. Titta förbi Redwood Point någon gång om du blir sugen på ett äventyr i vildmarken. Stigen dit är lite knepig, men det är kvar för Baker, det är lätt som blött. Där har vi ju varit. Ska vi... Oj, vad gör jag? Prata med Linda först kanske. Har du redan hjälpt skogsfruktarna? Wow, kaffebryggaren är en riktig kraftpaket. Meteor skulle inte ens kunna lyfta en fjäder, även om jag lockar honom med äpplen. Åh gud, jag älskar Meteor. Okej, detta var att vi skulle hämta något. Där är du ju. Vi är desperat behov av din hjälp. Kolla på det här stället. Det här stället är en spökstad. Inte en enda butik så långt ögat når. Men det måste ju bli ändring på väldigt snart. För tävlingsbanan är scenen och hästarna är stjärnorna. Jo, alltså vad talaren försöker säga är att vi beställde några grejer från J-Bay så att butikerna runt banan skulle ha något att sälja när det öppnar idag. Men det har levererats till helt fel adresser. Så går det om man förlitar sig på Jovikposten? Du skulle rädda hela showen om du hämtade paketen åt oss. Du har levererats över hela Silverglade-byn av misstag. Vi skulle verkligen uppskatta det. Vi ses efteråt. Okej. Då ska vi se vad... oj. Jag tycker att vi tar transport till Stusgård. Kan springa dit också. Det är inte fasans långt. Men herre Jesus. Men ja, ni ser ju mitt försök på att springa här. Det känns att det går jättebra. Vi springer, för jag har missat transporten. Och det är liksom överallt. Så jag undrar lite. Alltså... Det finns ju en post där, men vadå levererats över till olika personer eller? Let's see. Förmodligen blir det så.
Eller har de bara tappat grejer? Så... verkar ligga utspytt. Ja, nej, jag tycker att för... ah, just det, det finns massa hus här nu. Ja, så är det. Den här uppe. Ja, det är spännande. Snart har vi den. Så har vi den nya tävlingsbanan. Alltså det är lite som jag sa i början. Lite så här bittersweet. Jag har typ vant mig. Alla leveranser här. Du och Coffee Break redde precis dagen. Tack. Och med det guldbroderande volangerna som spyckar mållinjen kommer vi framman den känsla av ära som kan mäta sig med Odysseus glädje när han återvänder till Ithaka. Och du är tillbaka. Och du har dekorationerna med dig också. Tack, du stjärna. Ja, nej, alltså det... jag har typ vant mig vid den. Så det var liksom bara... ja, okej. Okay. Oh, kolla. Det är en sån här 1-2-3-pall. Allt måste ha gått bra med leveranserna. Om man ska drömma av Thalias glädjeskutt. Toppen, det var det. Okej, okay, så nu finns det lite... lite sådant vi måste kika. Låt mig kika på listan, se vad som är kvar. Va? Den är tom. Vänta, det betyder ju att vi är färdiga. Vi klarar det. Nu samlar vi ihop alla och berättar den glada nyheten. Hej igen allihopa. Det känns som det har gått en dag sedan vi samlades och tittade på resterna av den gamla tävlingsvagnen. Kliade oss i huvudet och funderade på var vi skulle börja. Ja, jag antar att det var precis vad vi gjorde. Men nu är den färdig. Baronessans tävlingsbana har byggts upp igen. Omvandlad till en samlingsplats för tävlingar som ryttare från hela Jovi kan få glädje av. Bara titta på den. Visst är den fantastisk? Och vi har alla er att tacka för det. Det här är en riktig laginsats. Och jag längtar efter att få se vad som väntar i framtiden. Tänk på möjligheterna. Championat. Hoppbanor, en paddock med gräs för banhoppning. Vi skulle till och med kunna arrangera ridturer som sträcker sig upp i berget. Och jag höll nästan på att glömma det mystiska paketet. Det var en staty tillverkad i finaste jovikiska brons med en sockel av gatsten från Joberget. Det måste ha kostat en förmögenhet. Visst ser den fantastisk ut. Statyn bär på stor betydelse för baronessan också. Det är faktiskt formgiven efter hennes första tävlingstest, Galant. Den som donerar statyn måste känna henne väldigt väl. Ja, det var allt jag hade att säga. Tack igen allihop. Ert hårda arbete kommer inte att glömmas. Jag tror jag måste vila, ta en kopp te och mysa med Misty. Det låter som rena himmelriket just nu. Oh, spännande! Men först skulle bara nästan själv vilja säga några ord till oss alla. Oj, oj. Nu samlas vi och lyssnar på vad bara nästan har att säga. Hon har en tendens att bli lite sentimental här, så det här betydelsefulla saker händer. Hon kanske berättar en bra historia för oss. Hej allihopa! Ja, nu är det gjort. Efter all denna tid är tävlingsbanan färdigställd. Vilken otroligt vacker syn. Dess ägor har sett generationer av Silverglades leva och verka på godset Silverglade. Mitt historiska familjehem. Men idag tänker jag särskilt på min gammelmormors mor, Florence Ann Silverglade. Det var precis här som Florence Ann lärde sig att rida. Och det var här hennes far imponerade av hennes målmedvetna
byggde en tävlingsbana på plats där vi står idag. Hon gick vidare och blev den första kvinnan i Jovik som tävlade professionellt i hästtävlingar. Därigenom trotsade hon den tidens sociala struktur och cementerade vårt hus hos riktiga traditioner som lever kvar än idag. Det var faktiskt på den här marken som också jag utvecklade en livslång passion för hästar. Det var förstås länge sedan nu. Tävlingsbanan föll full allt mer och med den föll också familjen Silverglades anseende inom hästridning i glömska. Tills idag, tack vare er, det hedervärda invånarna på Jovik har min familjs tävlingsbana återställt till sin fornstora glans. Jag längtar efter att få se vad banan används igen. Och min största tacksamhet vill jag rikta till Linda och Zoe. Utan dem hade inget av det här blivit av. Åh, vad fint sagt. Nu ska vi se. Om vi ser något mer. Nu är det enda som återstår att någon ställer upp och blir den första ryttaren att rida ett varv runt banan. Zoe, vad snällt av dig att ställa upp. Du och Koffermek är det perfekta paret för att rida in tävlingsbanan. Ja, men kan man få en rosett? 250. 50 till Silverglades kungliga tävlingsbana. Och 20. Okej. Spännande. Nu kör vi. 1, 2, 3. Go! Är det bara spring eller hopp också? Jag tror det bara spring. Det var nog bara skräp som låg på. Det var nog bara spring. Alltså, spring fort som mattan runt. Jajamän. Va? Ska jag fortsätta? Men alltså, hur länge va? I don't get it. Ska man liksom springa fler varv eller vadå? Okej, okay, två varv. Man springer två varv. Tävling. Ja, du har slut tävlingen. Yay! Så kan man gå ut här. Och så ska vi prata med henne igen. Sen ska vi kolla in i shoppen lite snabbt. Sen så får vi avsluta. Nu är vi... Den här, det här var långt. Okej. Okay. Åh, det var så härligt syn att se det galoppera runt. Florence Anne Silverglade skulle ha varit glad över att se sitt arv leva vidare. Nu har jag uppehållit det länge nog med mitt pladder. Mingla med varandra, ha kul och fira den här gemensamma prestationen. Oj. Så du och allt folk här knåpade ihop den här patetiska lilla tävlingsbanan. Vilket skämt. Det kunde ha gjort jobbet på halva tiden med färre människor. Vad tror du att du gör här? Jag har sagt det till dig förut. Du är inte välkommen. Försvinn. Åh, men det är jag, du förstår. Fru Silverglade, jag har haft ögonen på ditt lilla upptåg. Du samlade bönderna i Jovik till tvångsarbete. Så fiffigt. JD skulle kunna lära sig av dig. Vem tror den här snubben att han är? Ägaren till den här marken, egen hög person. Faktum är att jag har bevis på att JD har rättigheter till den här marken. Den där statyn som tronar i mitten av... I mitten tillverkas av mina arbetare. Det är det enda bevis jag behöver för att ta den här marken. Och dina orkeslösa små händer. Ha. Nu får det räcka, Simon. För Drake? Jag har kontroll på allt. Du behöver inte vara här.
Bjud dig tillbaka till Jarlahem. Har du inte bättre affärer för att snoka runt i GD's silvergrisaffärer? Äsch, lägg ner, Campbell. Du imponerar inte på någon och inte lurar någon heller. Själva tävlingsbanan, rakt framför näsan på dem. Du måste skämta. Du inser väl att dessa människor som gjort grovjobbet, eller hur? Du har inget att komma med. Ja, men alltså, nu räcker det. Pip iväg till någon bostadsprojekt du håller på med, Campbell. Vi ses på nästa styrelsemöte. Ursäkta allihop. Det rådde viss förvirring kring vilken representant för GD som skulle delta på denna sammankomst. Nåväl, jag vill härmed framföra våra mest hjärtliga gratulationer för denna enastående gemensamma ansträngning. Sorry, varför pratar hon så där som hon knappt kan få fram orden? Deras falsk lede ser ut att göra ont. Vi på GD tycker att Joviksborna passion för hästar är inspirerande. Och vi hoppas kunna främja den passionen då GD styrs i en ny riktning. Som en liten fredsgest har GD samarbetat med Mr. J. Sandman för att donera en staty. Formgiven efter Bernessans prisbelönta tävlingshäst från när hon själv tävlade. Jag ska inte stå i vägen för firandet längre. Ha det så. Okej. Okay. Sandman. Åh. Jag tror jag måste lägga mig ner. Och med det sagt, låt firandet börja. Det där var riktigt skumt, eller hur? Varför var fru Drake nästan trevlig för en gångs skull? Alltså, hon hatar ju allt med Jovik. Och mest av allt människorna som bor här. Tror nog att vi måste hålla ögonen på henne. Men du, vi behöver inte grubbla mer på det här. Tävlingsbanan är färdig och vi ser den grym ut. Det var roligt att samarbeta och äntligen få det gjort. Vet du och jag får väl se dig runt på banan någon gång med. Ajamensan. Men först och främst så ska vi kolla in affären. Och sen ska vi ta en paus. Ja, det där vet vi. Det vet du. Okej, okay, här. Fint. Det gillar jag dock. Ja, typ såna. Ja, fina grejer. Det var inte så små. Det var inte så pjåkigt. Vad har ni här då? Och här var ju blått och grönt. Och lite bärsaktiga grejer. Finns det inte typ en sån? Man måste vara typ vänligt inställd. Man måste köra den här banan flera gånger nu då. Gillad med själva tävlingsbanan. Aha. Spännande. Och här är mat då. Jajamän. Okej, men coolt. Så man får helt enkelt glöm inte att köra banan varje dag efter ni har gjort det. Bara för att det är helt enkelt en... ja, jag vet inte vad det heter. Rykte. Du tryckte. Ja. Ni får ha ett... ni måste upphålla ett gott rykte till den kungliga banan. Men jag tackar så mycket för mig idag. Och hoppas att ni hade trevligt. Och att ni själv har det roligt under uppdateringen. Så ha det fint. Och hej då.